Så ska jag utveckla den här med kvadreringsreglerna. Och det är den andra kvadreringsregeln på grund av minustecknet där. Så jag får 7 i kvadrat. 7 gånger 7 är 49. Minustecknet. Sen får jag 7 gånger 2y. Det är 14y. 14y gånger 2. Det blir 28 stycken y. Sen har jag 2y i kvadrat. Det blir då 4y i kvadrat, 2 i kvadrat och y i kvadrat. Sådär.